Jag vill börja med att säga att det finns ingen som är mer besviken på mig än min familj. Vad är det för sinnessjuk jävla tradition? Jag kan inte vara den enda som tycker det. Vi behöver inte hålla på så här. Vi kan respektera varandras privatliv. Så ingen mat på ditt rum. Du har fan inte sagt att jag tycker att du ska ta skulden! Jag menar det! Jag vill inte vara fucking klokring!